Hej, jag heter Pernilla och du är hjärtligt välkommen till min kanal, Mitt liv i mitt hus. Jag tycker väldigt mycket om att sy, men jag vet att det finns många som inte gillar det. Däremot så är det så att de flesta behöver ju någon gång i sitt liv sy i en knapp som har lossnat eller laga ett hål eller så. Och det går väldigt mycket lättare om man kan lite bra knep. Och när du ska sy för hand så behöver du kunna 3 saker. Du behöver kunna trä på nålen på tråden. Du behöver kunna göra en knut i änden av tråden och du behöver kunna fästa i slutet när du är klar. Och de här 3 grejerna tänkte jag visa hur jag gör på ett enkelt sätt. Det första man gör är ju att trä på en nål på en tråd. Normalt sett gör man det här med en sytråd, men jag tänkte att jag börjar med en sån här garn och en stor nål så att ni ser ordentligt vad jag gör. Att bara ta änden så här och försöka stoppa på, det brukar inte funka så bra. Änden vill gärna spreta upp sig. Det jag gör är att jag tar min nål, jag viker tråden över, så här. Sen tar jag tag här uppe med pekfinger och tumme och håller i, drar ut nålen. Nu har jag fått en liten vikt tråd här och den här har ingen spret. Den här kan jag nu lägga min nål på här. Och så jobbar jag lite med nålen så här fram och tillbaka och ner mellan mina fingrar. Så har tråden åkt på. Och jag tänker att jag visar det här med en vanlig sytråd också. Så att ni ser att det faktiskt funkar. Vanlig synål, sytråd. Jag tar nålen, jag viker tråden över. Håller här ordentligt med tumme och pekfinger. Ser till att jag har nålsögat precis över där. Och så går jag ner här, rör lite fram och tillbaka. Nu är det här ögat mycket kortare så jag får röra mycket mindre. Men här ser ni att den har kommit in. Sådär. Nu har jag min nål här så nu kan jag sy. Då behöver jag i andra änden en knut. Jag brukar göra så att om det är sommar och jag är lite svettig så funkar det bra. Om det är vinter eller jag är lite kall så fuktar jag lite här genom att bara slicka lite lätt på fingret. Sådär, jag vet inte om det syns att det är lite fuktigt. Gnugga lite så här. Så jag vill ha lite grepp. För när man är alldeles kall så har man ingen grepp. Så tar jag min tråd. Lägger den runt fingret och går i kors. Så här. Och håller tummen på där. Sen så ska jag då rulla det här upp mot pekfingertoppen. Så jag tar tummen och rullar. Då blir det som en ring här. Och sen så tar jag mitt långfinger mot tummen på tråden. Så. Och så drar jag här. Då krullar det ihop sig till en knut. Den här knuten fick 2 öglor. Ibland blir den alldeles bara som en klump. Men den här blir ordentligt tjock så att den inte åker igenom när jag börjar sy. Om jag sen tar ett litet tyg här. Stoppar i den här. Så syr vi några stygn här bara. Så, oavsett vad jag ska sy nu då. Nu säger vi att det är dags att fästa. Då gör jag så att jag har min söm. Den nedre ner. När jag kommer fram till slutet och ska göra det
ska jag fästa. Då syr jag 4-5 gånger på samma ställe. Och det gör jag helst bredvid min söm där det inte blir något drag eller liknande. Om jag har sytt ihop en söm här. Vi säger att mina byxor har spruckit och jag har sytt ihop dem. Då vill jag inte göra min fästning precis där det blir belastning. Utan då gör jag det i sömspånen bredvid. Så då tar jag också syr jag. Ett litet stygn. Sen syr jag på samma selen. Samma selen. Så gör jag det. Ungefär 4-5 gånger. Gör jag det här efter att jag har sytt i en knapp. Då ser jag till att dölja det här under knappen. Så att det inte syns på framsidan bara. Så. Och sen så ska jag klippa av. Och då klipper jag. Ja, med mellan 1/2 och 1 centimeters tråd sticker ut där. Sådär. Lycka till nu nästa gång som du ska sy. Ha det så bra. Tjingeling.